Tjena massa himla och välkomna ska du ha till en video här på Solofast. Och ja, jag menar liksom, jag har sagt det redan en gång i video för jag nyss blev trappad faktiskt. En trap på Solofast Family Wamp. Så ja, det var ju väl lite otur då. Jag blev faktiskt trappad, jag har aldrig blivit trappad på MCSK faktiskt. Och det här var då första gången, det känns bra. Känns bra att dra slash hub mitt i ett game när jag inte behövde. Yeah, nice. Så let's go game. Okej, så vi tar lite saker här. Jag försöka. Okej, jag ska inte blockglitcha när jag spelar. Okej, så nu ska vi gå och kötta alla personer som man kan typ hitta. Ja. För att, vet ni vad som händer när man köttar? Då blir man köttad själv. Har lärt mig. Så vi ska döda. Okej. Han är typ... Fan, han. Vänta, va? Han är typ under all mark som går och var under typ. Jag ska ändå ta honom. Jag ska ändå ta han. Men vad fan gör du där? Det känns inte som jag kommer kunna ta den här killen ens. Holy shit. Okej, okay. Det får bli typ dra sneaker bakom han. Jag blev typ livrädd att han skulle döda mig. Det där var jättepint. Det är personer typ överallt här. Så vi ska bara försöka ta oss ut från den här hålan. Och så kötta ner dem. How hard can it be? Okej, hur ser jag nu? Ja, okej. Problemet kan vara att hitta ut från grottan. Fuck! Åh nej! Hur ska jag hitta ut? Okej, där. Det var inte. Nej, fan. Det var inte ens här. Oh, här kan man gå. Fortfarande. Keep going, keep going. Men vad fan, här kommer jag ifrån? Hur kom jag hit ens? Jag tror jag gick... Här gick jag. Och... Sen är jag lost. Eller gick jag typ... Gick jag hit? Eller... Ska jag hit? Hit kanske jag ska. Det känns ganska lovligt. Men fan jag är här. Alltså, ber mig. Så, hur ska vi ta dig på bästa sätt, tror jag. Hoppas inte du är bra på FM, för då är jag död. Tja, snälla dö, snälla dö, snälla dö. Ah! Jag tar ju två backstab kills. Det känner mig elit. Elit. Okej, om allting bara... Fina saker där. Fina saker. Vad är det här? Det var deathmatch nu. Nej, det här kan inte hända. Det här kan inte hända, grabbar. Nej, fan händer. Okej, jag får väl ta och typ, försöka köta den där killen där borta. Och sen så blir det 2 versus 2 in the... Nej, 1 versus 1 in the grandfinalens deathmatch. Dödsmatch. Vars nu de här spelarna är. Och... Kiroki! Bam, bam. Okej, se om jag kan få den här killen lite låg. Jag kommer döda den snabbt. Okej, ska jag gå för det? Okej, vi gör så här. Ska vi gå för han? Oh shit, han har något gapel, den jävla. Nej, så jävla ful. Oh shit, jag är död. Shit. Ah. Nej, men vad fan? Alltså jag kan inte rekorda mer, jag försökte kolla 1000 gånger. Och jag måste, okej, vi gör såhär, maraton vinner så måste jag inte vinna på. Okej, bra, vi säger så. Ja, okej, nästa ska vinna för det bra gameplay. Jag har varit kass alla med maraton vinner. Men, så nästa maraton vinner blir de 300 eller 400 likes, vi får se. Ja, hej då. Jag var kass, jag var ställs. Så, då pinsamt.